ger mig bra vibrationer varje gång du tar min hand i din. Varje gång du ler så får jag bra vibrationer som kan leda till något mycket mer. Och jag tror kärleken är på väg med stora steg. Att det kan bli problem har jag fått lära mig. Om man är snabb att säga ja,